Paddington, du stör Mattes film nu. Det här är ju 10 gånger bättre än alla tv-spel. För det var det jag tänkte prata om idag. Jag har aldrig ägt något tv-spel eller någon spelkonsol. Mina föräldrar hade ingenting när jag växte upp. Utan den erfarenhet jag har utav den typen av spel, det är typ... Jag har spelat vi hemma hos kompisar när jag var liten. Det var väldigt, väldigt roligt. Jag ville jättegärna ha en spelkonsol då, Paddington, förstår du? Ja, Matte ville ha en spelkonsol. Du är söt. Och jag har ju ingenting emot spel. Jag vill inte på något sätt med den här videon svartmåla spel eller säga att ni borde absolut inte skaffa en spelkonsol. För att, alltså, tycker ni det är kul att spela och vill spela så be my guest, kör på. Jag menar, det finns studier som visar att tv-spelande och sånt har en del positiva effekter. Så länge man inte liksom spelar så mycket att det går till överdrift. Så jag har ingenting emot spelande i sig. När jag var yngre så ville jag väldigt gärna ha en spelkonsol. Och det vill jag fortfarande fram tills väldigt, väldigt nyligen. Jag är vuxen nu, jag tjänar egna pengar. Vill jag ha en så kan jag skaffa mig en. Och jag tror att jag skulle kunna ha jättekul med en. I nuläget så har jag ju inte ens en tv. Jag har vid någon tidpunkt tänkt att jag ska skaffa en tv enbart för att kunna köpa en spelkonsol och spela på den. Så även om jag bestämt mig för att inte skaffa en spelkonsol så tycker jag fortfarande att det är jättekul att spela och någonting som jag jättegärna gör när jag är hos vänner. Anledningen till att jag har bestämt mig för att jag aldrig kommer köpa en spelkonsol är för att jag behöver inte ytterligare en distraktion. Jag har fullt upp hela dagarna, jag håller igång, gör massa grejer, jag jobbar, jag pluggar, jag gör YouTube. Alltså, tiden räcker knappt till som det är. Så när ska jag ens överhuvudtaget hinna spela? Det känns liksom inte värt att byta ut en distraktion mot en annan. Och helt ärligt, jag behöver inte en spelkonsol. Absolut, det kanske skulle vara roligt, men jag ser också att risken finns. Att jag köper en och jag spelar lite grann. Och sen kommer den bli stående och samla damm. För att jag inte har tid. Antingen det. Eller alternativ 2 som skulle kunna hända. Det är att jag köper en. Och jag spelar bort all tid jag har. Och hinner inte med att göra det jag behöver göra. Det är ingenting jag saknar i mitt liv. Så att jag ser absolut ingen poäng med att köpa det därför. Det kommer inte tillföra någonting nämnvärt i mitt liv. Kanske lite kul, absolut. Kanske kan vara kul att göra om det kommer kompisar hit. Men helt ärligt, det finns andra saker vi kan göra i så fall. Och det känns ju verkligen inte lönt att köpa och lägga massa dyra pengar på det. Som jag hade kunnat lägga på någonting annat, någonting roligare, någonting trevligare. I mitt liv så är spel inte det jag i första hand vill lägga pengar på. Utan jag lägger mycket hellre de pengarna på någonting annat, någonting roligare. Någonting jag kan ha glädje av en längre tid. Så att även fast jag har känt att en spelkonsol skulle vara jättekul att ha, så finns det ingen riktig anledning till att jag skulle köpa en. Jag har allt jag behöver. De här pengarna kommer jag ha mycket mer glädje av någon annanstans. Och jag spelar som sagt jättegärna fortfarande hemma hos kompisar. Men jag vill inte ha den distraktionen i mitt eget hus. Jag gjorde en video för ett tag sedan där jag hade tråkigt i en vecka. Länk till den finns här. Och i den så pratar ju en del också om just distraktioner från mobiler och hur väldigt skönt det kändes att liksom få bort den distraktionen. Så just nu är liksom mitt huvudfokus det att plocka bort distraktioner. Jag behöver inte föra in fler i mitt liv. Det här var en något rörig video och jag ber om ursäkt för det. Jag tror att det är många av er som kanske inte håller med er eller delar min syn på det här. Ni får jättegärna i så fall lämna en kommentar så pratar vi vidare i kommentarerna. Kom bara ihåg att hålla en god ton. Tills nästa gång. Ha det bäst. Hejdå. Paddington, gå och lägg dig. Vi ska gå ut när Matte filmat färdigt. Är du det? Gå och lägg dig. Jag har en liten trollunge på golvet och han är jättesöt. Kan ni se? Kom Paddington. De vill se dig. Jag... Nej, okej. Okay. Han vill inte. Han väntar på att få gå ut.